Galopp för Citation. Citation galopperar ju bort sig. Ledningen går till Salma Boko. 4 Jetstar kommer längre ut i banan mellan hästen nummer 3 Giant Superman. Han tappar massor av mark. Nummer 2 Citation, ja, är helt borta ur spelet. Ja. Salma Boko i täten. Giant Superman väljer rygg på ledaren. 3 invändigt, 5 Rydd Chili Pirat. Först i andra spår nummer 4 Jetstyle. 2 i andra spår nummer 6 Oasso de Feu. Näst sist i fältet Jukos, allra sist Titanic. Oväntad inledning. Ja, i och Citation annars väntade inledning, om då Jukos och Titanic ligger långt bak. Och hade nog velat gått fram lite grann. Vi ser ju att Chili Pirat sitter tredje invändigt här och 10,5. Och nu är det intressant att se hur han måste ju se till nu, Vegard här, att hålla Jansson innanför sig. Jag tycker det är klar fördel faktiskt för Giant Superman igen i taktiska. Ja, så är det. Och så är det. Även då åker naturligtvis. Men det går inte fort nu. Sannoliken inte. 10,4 första 500-ringen. Salma Boko i täten för Giant Superman. 4 Jets där finns som etta i andra spår. Svante kvar i andra ytter med nummer 6 Oasso de Feu. 3 ytter för 7 Jukos. 3 invändigt. Där sitter Jansson med 5 Red Chili Pirat. Sist i fältet nummer 8 Titanic. Nu är Svanstedt på gång med nummer 6 Oasso de Feu. De passerar 1000 meter efter igen. 13,8. Ska nog inte nonchalera ledaren. Oasso de Feu på gång via tredje spår. Det ska man väl inte göra. Framförallt ska vi inte nonchalera Giant Superman som får ungefär likvärdigt lopp som man fick senast han vann. Oasso de Feu arbetar sig fram snett ytter om ledaren är Salma Boko. Bakom tätduon finns nummer 3 Giant Superman. 3 invändigt nummer 5 Red Chili Pirat. Säkerstiden kommer nog att stå mellan de här 4. På gång i spåren nummer 7 Jukos. Först inne på upploppet Salma Boko håller Oasso de Feu bakom sig. Giant Superman kommer nu få chansen invändigt om Salma Boko. Oasso de Feu kommer upp utvändigt om Salma Boko. Invändigt Giant Superman. Grepp för Oasso de Feu. Invändigt Giant Superman. Långt ut nummer 7 Jukos. Det är Jukos som går bra. Oasso de Feu. Invändigt Giant Superman. Det är Superman som kommer först. Oj, oj, oj. Ja, och, där fick vi en open stretch-vinnare. Ja, det fick.